att det är Sundqvist, faktiskt Appelqvist som tar hand om dinspåret, men det är Järman som tar hand om ledningen. Och det är väl så att Svanäng hänger med på andra platsen, visst gör han det. Och sen Simon Andersson och Magda Andersson då som är 3-4. Där har ni den ordningen när vi är uppe där, och Sundqvist och så Appelqvist fick vi genom alternativet, då är de 5-6. Då är vi igång på första varvet här i juniorerna. Och alltså, om vi nu tittar på det här då, och räknar och vänder och vrider på det här. Andersson kommer ut som femma efter att ha varit alternativspår. Det är som jag sa, det är så jämnt och tajt här, så det är förödande att ta alternativspår, men det är så det ska vara. Då är det riktigt... Ja, det är Svanäng som gör en miss där uppe. Jag ser inte riktigt det, men jag ser det rör sig fram. Jag kan inte... bra att lämna in där, ja. Han har varit i, ja, det spårar inte åt när han kommer runt där, så att ja, Filip Järman, nej, ska han se en mästare här, det är faktiskt platsen. Vi ser här nu då, Sundqvist är också en fin tredje plats. Då kan alla 16 få före i platsen. Är det så att de kommer här nu? Ja. Kommer Filip Järman. Kommer ur där och ser lite besviken ut, men så är det. En hård värld vi lever i, men de säger att den är rättvis. Alla gånger så kanske det inte är på det viset, men så här ser det ut just nu i alla fall. Här kommer han, Filip Järman, igen då. Samtidigt här på räkna, det är lite besvärligt kan jag säga att räkna här, men om det är så att det här är rätt så måste det vara så. Ja. Filip Järman kan ju räkna bort en nollpoängare. Det innebär att han står på det han gör. Och Simon Andersson går in på fjärde platsen. Och det innebär, tror jag då, att Simon Andersson, han tar väl andra platsen i gruppen bakom Filip Järman och Elman. Men jag törs inte garantera att de är rätt. Och då är det så att Filip Järman, han bjuder på lite småsladdar ner mot depån här. Och det är sista gången han kör den där bilen här nu då. Med feber hela helgen har haft, och jag pratade med honom både igår och idag. Han var alldeles blank på ögonen kan jag säga. Han mådde inte bra, men jag tycker han har gjort ett fantastiskt arbete.